Vi träffade Anna i korvkiosken. Hon utstrålade värme och var blev kön. Hon tittade på Ronny och Ragge också. Kan inte bry sig om att vi två var två. Kallt. Nu kör vi. Den värsta förolämpningen som jag har fått av en tjej, eller det taskigaste en tjej har sagt till mig faktiskt, och jag vet inte riktigt varför som det ligger kvar i mitt hjärta, men jag frågade en klasskamrat när jag gick i, jag vet inte, 7-8-9 någon gång, klipp mig, och så frågade jag, vad tycker du om min nya frisyr? Och hon sa, det passar inte någon frisyr egentligen. Nu är det dags, spänn dig fast, det börjar strax, Jyrgas är här. Hej och välkomna till vloggen idag. Jyrgas heter jag. Hoppas ni har haft en bra måndag, det är jag. Jag vet inte om man ser, men det är kallt ute idag. Det är frozen kallt. Holy. Jag funderar lite grann på det här med snygga tjejer och sånt. Alltså jag gör ju inte säkert mycket om dagar, om man säger. Jag går ju till, sover ju, vaknar, går till jobbet, går hem. Och på helgerna så, ja, gör jag lite. Inte så mycket. Så man ser ju inte så jättemycket snygga tjejer och sånt. Men häromdagen, igår faktiskt, ni vet när jag missade bussen när jag skulle göra min söndagsvlogg, så kom det fram en tjej till busshållplatsen där. Och alltså, hon var så snygg. Jag tycker inte Loreen är så där, alltså super mega uber snygg. Men alltså hon är ju snygg. Det är ju ingenting att stycka under stolen med. Men den här tjejen såg ungefär ut som henne. Och liksom, man kände liksom hjärtat bara. Jag är inte blyg direkt, tror jag. Jag tycker inte att jag är blyg. Jag menar, när man gick i skolan och skulle och såg någon snygg tjej, så det är klart man var blyg och man liksom vågade inte gå fram och man var liksom så här. Ja, ni vet, så där som man är när man ser snygga tjejer. Men så är man ju inte nu när man är vuxen liksom. Real life motherfucker. Utan nu så när man ser en snygg tjej så tänker man bara ja, den där, den går inte av för hacker. Och sen tänkte jag så här, ska jag liksom gå fram till henne och säga, ursäkta mig, men du är verkligen, du är nog det snyggaste jag har sett, kanske du är det vackraste jag har sett, eller, ja, ni vet, någon sån där fint. Jag tänkte först, ska jag säga snyggaste? Och så tänkte jag, snyggaste låter liksom så. Du är snyggaste bröder, va? Kom till pappa så ska vi... Och sådär. Så att jag tänkte jag ändra om, jag säger vackraste. För det låter ju fint. Tjejer vill ju höra fina saker. Så jag, du, ursäkta mig, men du är det vackraste som jag säger. Eller liksom något sånt. Men jag sa aldrig det. Fan, alltså varför säger man inte sånt? Jag menar, hon hade säkert blivit jätteglad. Eller så hade hon bara... Åh, fan är det där för jävla scary typ liksom. Kommer som jag bara... Tjena, Du var den vackraste jag sett idag. Hon var riktigt snygg. Alltså, vad förlorar man på att säga det? Jag menar, eller vad som helst. Men jag menar, alltså, vad förlorar man egentligen på att säga snälla saker egentligen? Jag menar, det gör man ju inte. Varför säger man inte? Bara för att det är en extremt jäkla snygg tjej så blir man liksom helt plötsligt bara... Jag menar, hon kanske har sjukt dåligt självförtroende. Hon kanske behövde höra det just då. Och jag liksom failade. Så det känns lite som att man är tillbaka till skolan liksom, där man stod och... Se vad snygg hon är. Ja, ni fattar. Alltså, fan. Vad känner ni om sånt där? Hur liksom approachar ni tjejer? Och tycker ni att jag skulle ha tagit steget där och sagt liksom några snälla ord? Och vad säger man för någonting om man ser den där? Hon var seriöst. Alltså, det var nog en av de snyggaste tjejerna jag sett i hela världen nästan. Alltså, nu snackar jag om sådana som man ser i verkligheten. Det finns ju... Alltså, man stöter ju på dem lite ibland sådär. Ibland. Men det är sällan man vågar liksom snacka med dem överhuvudtaget. Jag vet inte. Hör av er och så... Ses vi imorgon? Nej, det gör vi inte. Det är ju tisdag imorgon. Vi ses på onsdag på Tjockisbloggen. Nej, fan, det kan vi inte säga. Säg varenda jävla kodspelare. Vad fan, kan man säga någonting annat? Stöd den svenska communityn. Prenumerera på Jyrgas.